Ett lys är tänt i farmors hus, ett vindu stängt mot vintersus. En gnista liv på skraphaugen av gapende stål, rest av ett gammelt bål. En dörr blir låst i farmors hus, det sista vers i sista blus. En rynket utslitt kropp ska gå till vila för gott. Hon var en fredens enke, pyntet i grått. Ingenting har hon fått. Farmors hus är som en blomst i ørkens sand, som en sommerfugl i teknologens nät. Farmors hus är som den sista dråpe vann i en kilde som kun farmor ser. Har levt i farmors hus, en man har hevet fyllte krus. En husmor har sett mann och barn bli trette och små, utan att spørre noen eller förstå, så hun dem alle gå. Farmors hus är vår samvittighet och planker står för fall. Farmors hus kan inte stå mot ulveglan. Små kontorer, stora murer, törre tal. Ett lys blev slukt i farmors hus, en kvinnas livsverk lagt i grus. Ett barnebarn ska födas på en utbränd ruin, glömma sin jord och leva i en kabin. Vem är ett människa och vem är maskin? Vem är ett människa?